Av 1800 ansökande valdes 6 individer ut med målet att cykla genom hela Sverige inom loppet av 12 dagar. Det är hardcore och det är magiskt vackert. Med sina 225 mil och 20 000 höjdmeter är Unmapping Sweden landets längsta och tuffaste cykeltävling. Från Kiruna i norr till Smygehuk i söder. Det här är min lägsta point på den här resan. Deltagarna i årets Skoda Cycling Team har i månader förberett sig genom fystester, träningsupplägg, mental coaching och hundratals mil på sadeln. Med alla förutsättningar och den bästa utrustningen väntas ett stort äventyr. Jag skulle nästan behöva dra ner dagarna. Det här börjar steka mig ordentligt. På vindlande grusvägar, glömda stigar och väderbiten asfalt. Här blev det riktigt ledigt. Det här är en dokumentärserie om ett oprövat äventyr med unika individer mot ett gemensamt mål genom Norrlands skogsvidder fram till havet i söder. Regnet jagar oss nästan. Ett mentalt och fysiskt kraftprov. Han som har lagt den här banan, han måste gilla att plåga folk. Som tänjer på alla gränser. Det är absolut ett tufft lopp. Man måste vara vältränad. Det krävs ju inte bara att man är vältränad fysiskt utan att man har rätt inställning. Det är den mentala styrkan, det är den mentala förmågan att uthärda och hålla ut som är viktigare än den fysiska möjligheten att ta sig fram till mål. Jag heter Peter Tornér och jag är initiativtagare till Unmapping Sweden. Ja, det är lugnt. Hej! Det som skiljer oss åt och framförallt mot loppet, det är väl lite att se bakgrunden. Många har en extrem bakgrund och historik inom cykling, extremt bra cyklister. Jag heter Mattias. Jag ska säga att jag är en person som gillar att vara aktiv och utmana mig inom diverse olika saker. Jag älskar sport. Lagkamraterna är ju tävlingscyklister, elitidrottare från olika sporter. Och där kommer jag in i bilden som gubben i lådan liksom. Maja heter jag och älskar att träna. Man kan ju kanske lätt se framför sig att det ska vara myspys här och cykla omkring i skogen och slå upp tält och elda en brasa och grilla korv. Men så kommer det inte se ut. Jag heter Marie och är 49 år. Man kan ju utgå från första början så måste de ju vara autonoma. Det vill säga de måste vara helt självförsörjande när det gäller både mat och sova och egentligen alla grejer som de behöver kommer de ta med sig. Vi kommer ha en följebil bakom men vi kommer inte hjälpa till med någonting. Men vi ser till utrustningsmässigt att man är försedd med allt man kan tänkas behöva under hela vägens gång. För att bli bra på långdistanscykling, alltså uthållighetssport överhuvudtaget, så måste man träna högtröskelträning också, alltså träna hårt. Träningsläget var ju, det var så jäkla kul. Det har varit jättekul att träffa alla igen och Kajsa. Förutsättningarna är givna och det gäller att gilla läget. Vi har 12 dagar på oss, vilket ger oss ett snitt på ungefär 20 mil per dag. Så vi får disponera dygnet hur vi vill, men det gäller bara att ta oss fram och i mål. Mina största utmaningar under den här turen tror jag är att liksom hålla uppe fokus hela tiden och liksom bidra hela tiden med rätt tankesätt och hålla mig till planen. Det är viktigt att tänka så när man blir trött också. Jag tror att jag alltid haft en inneboende kraft i mig på något sätt. Som jag inte riktigt har känt att jag kunnat få utlopp för. Och cyklingen har ju gett mig ett sätt att liksom testa nya saker, testa nya gränser. Men också få uppleva saker och ting som jag kanske inte hade fått uppleva annars. Fy fan vad tungt det är alltså. Jag undervärderar helt hur tung packningen skulle vara.
Kajsa, jag vet att min cykel väger 25 kilo. Och jag själv väger typ 60. Sjukt. Jag orkar inte! 22 kilo. 22 kilo väger, tror jag. För det första, eller? Fy fan alltså. Det är ju pyspunka. Är det möjligt? Jo, men det såg ju. Nej, men de bytte ju däck här för en dryg timme sedan och hade punka. Nu tror de att de har pyspunka igen. Det är lite oskönt en timme innan start. Alltså jag får panik av att cykla iväg med en cykel som inte jag känner tillit till. Ja. Med lite hjälp ifrån en mobilkamera där så lyckas vi identifiera att det sitter en sten som är mikroskopisk i däcket som man liksom borrar sig igenom. Som gör punktering på 2 slangar precis innan start. Jag kan inte starta med ett däck som inte lirar liksom. Det känns ju ingen bra. Jag känner mig nervös, lite pirrig. Men också så här att det ska bli kul och börja dra igång. För nu har man väntat på det här liksom. En blandad kombo i magen. Det är en speciell känsla när Peter börjar räkna ner. Han börjar väl från 5 minuter, så varje minut så säger han så här 4. Sen när man hör 3. Det är 1 minut kvar nu, 60 sekunder. Nu! Det är lite nervös känsla i gruppen. Alltså man känner att alla har lite olika tempo och jag försöker hålla igen för att verkligen hålla pulsen på rätt ställe. För jag vet att det är så otroligt viktigt här första dagarna. Det är 225 mil nonstop från Kiruna till Smygehuk. Som deltagare i unmapping så kan man vara säker på att man får uppleva saker och ting som man inte har kunnat räkna ut i förväg. Det gäller både det man ser och vad kroppen får vara med om. Och hur cykeln kommer att vara och hur vädret kommer att vara. Det är alltså till 90% oväntade saker. Det är här vi ska slå camp för natten. Vi fick ihop 8 mil, 3 timmar. Solen är på väg upp här borta. Den har väl inte gått ner, men nu ser den börjar resa sig. Ganska mycket mygg, inte så skönt. Så snabbt ner i sovsäcken och försöka ta sig bort från myggen. Hur känns det, Maja? Jag tyckte det kändes bra. Fan, cykeljäveln var ju tung alltså. Ja, det var sjukt tungt. Jag tror jag vet inte vad jag har. Det är som att man glömmer bort hur tungt det är varje gång. Ja, men det var jättefina vägar. Alltså, jag har ju tänkt mig spränggrus liksom. Ja. Det vill man inte cykla på. Nej, det var sjukt tungt. Det känns som en så här skön start. Ja, tycker jag. Jag vet inte vad det blev, 8 eller? Strax över 8. Fan mycket nu. Nej, jag får ingenting. Amir, så gott då. Samma. Bra första pass. Ja. God morgon. Dag 1.5. Men dag 2 är det väl. Vi har sovit stadiga 2 timmar och 45 minuter. Typ. Klockan är 6:30. Och nu har vi 18 mil till E10-baren. Men satsar väl på ungefär 3 timmar. Så här, då är vi på gång igen. Rullar, käkar nannbröd till frukost. Det är ändå fint. Nej, det var... Klar från myggen när man låg under nätet. Sen blev det sånt lite ruggigt. Vi sov från 3 till 6. Vaknade upp och fryser en del, men bara bli lite varm och rulla sakta och värma upp. Så ta oss söderut. Smakar bra. Ja. Fint namn. Som oerfaren cyklist så
blir det förstås svårt att planera ett sånt här lopp. Man måste helt enkelt ha cyklat på grus, med packning helst. Det räcker inte med att ha cyklat Vätternrundan 20 gånger under 8 timmar. Det räcker verkligen inte. Utan man måste känna till underlaget, veta hur cykeln reagerar när man står upp och trampar i en lång grusbacke. Och att man faktiskt knappt tjänar någonting på en utförsbacke för att den kan vara så dålig så man måste ligga och bromsa hela tiden. Fikastopp i, jag tror att det är Nilsvara. I kyrkan här fick vi hitta toor, fyllde vatten, käkade risensgröt. Lyx. Känns det bra, Maja? Jag sliter med den här jävla cykeln alltså. Men tempot efter att vi hade sovit där övernattat i skogen, så kändes det som att det var väldigt högt tempo. Det här kommer bli tufft liksom, kände jag. Så det var ju liksom efter de här 2 timmars sömnen man hade i skogen. Så jag kände som att jag låg liksom verkligen och pressa på gränsen hela tiden. Jag känner mig fan sliten i benen. Redan. Ja, men. Så ja. Jag känner ju att tävlingen är till för oss alla, att alla ska ha en chans. Men jag tänker att alla inte har samma förutsättningar och alla kanske inte förstår riktigt vad det innebär. Men sen hoppas jag ju att alla liksom har kunnat ta till sig vad det är vi ska göra utan att ha den erfarenheten innan. Men det är klart att jag känner mig lite orolig eftersom när jag har gjort det här tidigare så har jag gjort det själv. Nu ska jag göra det tillsammans med andra. Och det är ju skillnad att bestämma allting själv och liksom också skylla allting på sig själv. Än att vara ihop med andra där man inte kan göra det på samma sätt. Jag känner mig helt slut. En snudd på väggning kanske? Ja, lite sömn kanske också. Kanske. Vad menar du? Skulle inte 2 timmar och 50 minuter är det nog för en natt? Ja, det är fan bra. När cyklisten har varit ute säg 1,5 dygn eller första eller andra natten någonting, så kommer nog de första dipparna. Det blir lite mer sömn kanske än i natt. Gud, jag har vaknat vid 5. Marie. Ja, jag tänker att vi sover 5 timmar i natt då. Fan, det är typ 2 timmar. 2 timmars sömn. Ja, det är fan ingenting. Ja, på sätt och vis ska jag väl säga så här att har du gett dig in i ett ultrarace, då vet du vad du har att vänta. Det är ingen söndagstur. Nu blev det riktigt svårcyklat här. 0% roligt. Det här är min lägsta point på den här resan. Okej. Skoda.